Där borta kommer de, ja. Ja. Ni ser där. Och ni vet ju att Bryntesson, han har ju den specialduvan som han har lanserat. Han ligger strax efter, men ni vet också att Bryntesson är en formidabel skuttare. Så att det här kan bli spännande. Men Johansson kommer inte vika ner sig, utan det kan bli väldigt hårt. Det beror på vem som har lite hårdast. Så vi ser nu framåt avslutningen. Herrarnas lopp, de har gjort jättebra i så fall, för att de oftast är troligtvis bättre på andra varvet, om jag inte har alldeles fel. På andra sidan, då ser vi nummer 18 och nummer 20, Daniel Johansson. Vi har Daniel Johansson före, det är han i blått och vitt, och därefter då i sin speciella toppröva. Det är ett fantastiskt glider han upp där, Bryntesson. Dubbelstaklar, ligger helt i bredd, ligger lite före. Det är stenhårt här, och det är egentligen två sprinters här som kommer göra upp om det här stegen i det här loppet. Det är stenhårt där, alltså där borta på andra sidan. Här kan bli riktigt kul. Det är en riktigt lång spurt, alltså de ska sno runt här en gång till också. Det är ju inte målgång än. Så att kranskullan kommer nog få vänta till de har passerat mållinjen. Jag tror inte att kranskullan får stopp på någon här, utan då händer det nog andra saker. Nu pågår varvningar samtidigt som det kommer att bli målgång i 40 km loppet, och de kommer att ligga ungefär på 2 timmar. 656 kommer att varva här, 656. Det är målgång 656. Det är Linda Maria Ölund. 222 varvar. Det är Magnus Nén. 201 varvar. Staffan Näsom skorped. Nu ser vi åklarna där uppe. Nu är det snart målgång. Och vi ser Bryntesson som ligger först här. Han kör stenhårt. Han har fått en lucka här. Han har fått en riktig lucka här, vi ska se här, Robert Bryntesson. Och nu kommer det bli en stenhård spurtuppgörelse här. Robert Bryntesson ska upprepa segern från i fjol. Robert Bryntesson i Sollefteå kommer in mot mål, och kommer att vinna fabriksloppet i år 2011. Där är han i mål, och därefter Johansson. Här är på! Tiden, och nu kan vi kolla på en hundratalpris också. Ni som kommer ihåg här som 1 och 2. Titta till vänster, så har ni en stor tavla där, och där finns ett rummen med där, så har ni en hundratalpris. Priset är med klockan om en timme precis. En timme precis där priset är min. Ska du ställa upp dig in till den, och du som är i landskulla duktig på att stå där också? Det var ett jättefint stopp. Många bilder blir det. Daniel Johansson, eller Robert Bryntesson i Sollefteå, och Daniel Johansson i Östersund. 1.57, 1.54.